Hejsan! Idag tänkte jag göra ett litet ATC i temat spets, tyg eller liknande. Jag har plockat fram en gammal dice från Tim Holtz med sax och sytråd och lite sånt här. Så den har jag stansat ut i kraftfärgat. Men jag har stansat ut dem här i vitt. Typ cardstock. Sen fick jag ju klippa i tuden. Vi ser här. Så. För den var ju alldeles för lång. Så den biten tänkte jag sätta här. Och sen så mitt ATC. Lite mönsterpapper som inte räckte till ända ut. Men det gör ju ingenting för jag sätter den där. Lite sytråd. Lite spets. Lite bling. Och en silverfärgad tuschpenna. Så får vi se vad det blir av det. Då börjar jag. Thank you.